är ju lite konstig. Och jag har ju alltså en rädsla för broöppningar. Alltså jag vet inte ens egentligen vart den kommer ifrån. De grejerna jag har hört som du är rädd för, det är långa män. Du är rädd för att röra saker med din vänstra hand. Du har ju lite basilskräck. Du är rädd för att få vatten i ansiktet. Klaustrofobi. Men just broöppningar har jag aldrig hört. Ja, men det är ju så jävla konstigt. När man åker från Norrköping till Stockholm så åker du över en bro som kan öppnas. Jag har aldrig åkt över där på natten och jag åkte med Lionel och Lilo. Och när jag börjar närma mig den här bron, om det här händer nu, vem ska jag rädda? För jag kommer inte kunna rädda båda två. Alltså jag ryser och typ blir tårögd när jag pratar om det. Men där är det stopp. Efter det så har du inga andra fobier. Alltså jag gillar ju inte heller. Ja, vad fan i helvete. Är det så på riktigt? Ja. Men har Lionel ärvt någonting av det här? Nej, han fick faktiskt spindelfobi av sin ADHD-medicin. Just det. Alltså den var brutal.